Där släpper startbilen fältet. Visslan är snabb ut. Nummer 6 är Sacke Briljant. Längre ut 7 Arrow Risk World. 8 Starbucks Goofy. 6, 7, 8 kör de ledningen in i första svängen. 6, Sacke Briljant. 7, Out of This World. I tredje spår har vi 8, Starbucks Goofy. Som sjätte häst hittar vi favoriten. Nummer 2, Albin Palema har dock på sin utsida. Nummer 3, Gmini Gull. 6, Sacke Briljant behåller ledningen. Har på utsidan 7, Out of This World. Fint framplacerad som andra häst. I andra spåret hittar vi nummer 10, Gmini Gull. Galopp på innespåret för nummer 8, Starbucks Goofy. Då är det 6 Sacke Briljant som släpper över ledningen till 7 Out of This World. Takt är ordentligt på gång bakom 10 Gmini Gull som är på väg upp och ta över ledningen. Vi passerar 500 meter på 1.13,4. Med 1500 meter kvar till mål är nummer 10 Gmini Gull som leder har... Diskvalificerad nummer 8 Starbucks Goofy Carl-Johan Wengefelt. Har nummer 7 Out of This World i rygg på ledaren. Som är tredje på innespår är nummer 6 Sacke Briljant. Första häst i andra spåret hittar vi 2 Albin Palema. Som andra häst i andra spåret nummer 5 är Flörten. Fjärde invändigt 1 One Star Simoni. Tredje utvändigt för 11 Douglas Veson. Fjärde utvändigt 9 Green Hill Cindy. Fältet avslutas av 8 Starbucks Goofy. Vi kommer upp till första varvet på 1.15,0. Takter i ledningen med nummer 10, Gmini Gull. När vi strax har 900 meter kvar till mål. Har på snett på sin utsida. Den värsta antagonisten är 2, Alibin Palema. I rygg på ledaren 7, Out of This World. Tredje invändigt 6, Sacke Briljant. I andra utvändigt där hittar vi nummer 5, Flörten. Tredje utvändigt 11, Douglas Veson. Fjärde utvändigt 9, Green Hill Cindy. Med det bakom 1, One Star Simoni. Strax upp till passering 1500 meter. 10 Gmini Gull får press av nummer 2 Albin Palema. Via tredje spår kommer nu 9 Green Hill Cindy med fram mellan hästar 5 Flörten. 1500 meter, en 17,0. 500 meter kvar till mål. Grön kusk och svanset har då ledningen med nummer 2 Albin Palema. Fram där mellan hästar nummer 5 Flörten. I tredje spår så tuggar nummer 9 Green Hill Cindy vidare. Ner som i rygg på ledaren hittar vi nummer 11, Douglas Veson och Kenneth Haugstad. 300 meter kvar till mål. Fyra hästar har ryckt åt sig några längder och kommer nu in på upploppet. 2 Albin Palema leder. I andra spår så har vi nummer 5, Flörten. I tredje spår är 9, Green Hill Cindy. 2 Albin Palema. 5 Flörten har väldigt litet övertag och försöker också Svanstedts kontra. 2 eller 5, 50 meter kvar till mål. 2 Albin Palema sträcker på sig, sträcker på sig, sträcker på sig. 5 Flörten försöker stenhårt. Då har vi resultat. Lopp 1. Här segrade nummer 2 Albin Palema och Åke Svanstedt. Tvåa var nummer 5 Flörten med Peter Törnqvist och trea nummer 9 Green Hills Cindy Stefan Söderqvist. Åbis champion 2012 Åke Svanstedt inleder
2013 års lunchrave nummer 2, Albin Palema, som efter en stygg löpning ändå stod emot konkurrenterna. Stort grattis! Tack! Är du överraskad av hästens prestation? Ja, han blir bättre och bättre. Han är lite fransk i gången, men han lär sig och han gick rätt så bra tid idag. Så ja, det var godkänt. Är det styrkan eller snabbheten som är hans bästa vapen? Nej, inte snabbheten men styrkan då, men han lär sig nog i trav med tiden. Kände du att du hade vunnit? Nej, det blev stenhårt sista biten. Jag tog det inte manat på något heller, så det, ja, vi vann i alla fall. Running girl i V4-3, vad säger vi om hennes chanser? Ja, dåligt spår då, är det inte det? Jo, det är lite dåligt, men en bra häst. Ja, det är så hygglig häst, ja. Lycka till då. Tack. Åke Svanstedt vinner med 2, Albin Palema.